Hej och välkommen till Ntd Nyheter. Jag heter Cecilia Samuelsson. Här är våra rubriker. Över 4 miljoner arbetstagare i USA sa upp sig i september. Föräldrar stämmer fertilitetscenter efter förväxling av IVF-embryon. Vaccinerade sprider också virus enligt studie. Harvardprofessor, barn borde inte vaccineras mot covid-19. Dansk konstnär ansöker om undantag från Hongkongs säkerhetslag. Rekordmånga amerikaner säger upp sin anställning. Arbetsmarknadsdepartementets senaste siffror visar att 4,4 miljoner arbetstagare slutade i september. En rekryteringskonsult berättar för Ntd's Paul Greeny vad som ligger bakom denna trend. Arbetsmarknadsdepartementets undersökning om lediga jobb och personalomsättning visar att rekordmånga 4,4 miljoner amerikanska arbetstagare sade upp sig från sina jobb i september. Det motsvarar ungefär 3% av landets arbetskraft. Som jämförelse kan nämnas att cirka 4,3 miljoner arbetstagare sade upp sig i augusti. Over 70% of the people who are separating from work are quitting their jobs. Less than 10 years ago, there was 60% of people who were laid off or terminated or downsized. Only 40% voluntarily left the position. So it's 60% higher than it's been, and that's only now that's been a gradual change, but acutely over the last 2 years. Antalet uppsägningar har ökat, särskilt kraftigt inom branscher som kräver personliga tjänster, som exempelvis restauranger, hotell, detaljhandel och fabriker. 56 000 personer inom konst, underhållning och rekreation slutade sina jobb och 47 000 personer inom kategorin övriga tjänster. And the biggest thing is there's no question, workers are looking for more compensation, more fair compensation. You see that in the news all the time. But they're also looking for a better life-work balance, life-work integration. Arbetsmarknadsdepartementets rapport visar också att det fanns 10,4 miljoner lediga jobb den sista arbetsdagen i september. Detta är ungefär samma nivå som månaden innan. Antalet lediga jobb har överstigit 10 miljoner i 4 månader i rad. Detta kan jämföras med de 7,7 miljoner arbetssökande som sökte jobb i oktober. The labor shortage isn't going away. There's going to be a shortage of skilled labor for at least the next 10 to 15 years. And at the same time, if companies don't fix their cultures and create a better candidate experience, there's going to be a revolving door. Förra veckans jobbrapport visade att arbetsgivarna ökade sina anställningar i oktober och skapade 531 000 nya jobb. Samtidigt sjönk arbetslösheten från 4,8 till 4,6%. En omröstning lämnades in i Minneapolis, Minnesota med krav om att avskaffa stadens polis. Resultatet visar att väljarna har förkastat planen. Förslaget kom 17 månader efter att George Floyd dödades i staden, vilket utlöste ett nationellt upprop för förändring. Den här omröstningen har sina rötter i avskaffa polisen-rörelsen från förra året. Det skulle innebära en ändring i statsreformerna och ta bort det som krävs för en polisavdelning med minimal bemanning. Istället skulle en ny avdelning för allmän säkerhet ersätta polisens roll. Förespråkarna hävdade att en fullständig översyn av polisarbetet är nödvändigt för att stoppa polisvåldet, medan motståndarna hävdade att förslaget inte innehöll några konkreta åtgärder och att det skulle påverka brottsdrabbade samhällen vid en tidpunkt då brottsligheten ökar. Cirka 56% av väljarna röstade emot förslaget. Den tidigare Trump-rådgivaren Steve Bannon har överlämnat sig till FBI. Han står inför 2 fall av trots mot kongressen efter att ha inställt sig i rätten i förra veckan. Bannon säger att han nu går på offensiven. Steve Bannon dök upp på FBI:s högkvarter i Washington DC på måndagsmorgonen. 3 dagar tidigare hade en federal jury åtalat honom för 2 fall av trots mot kongressen. Medan Bannon var omgiven av reportrar levererade han ett budskap till publiken i sin egen tv-show War Room. Jag vill inte att någon ska ta bort blicken från det vi gör varje dag.
Okay, we got the Hispanics coming on our side, African Americans coming on our side. We're taking down the Biden regime. Every day the focus, you got Brahim Ghassan today, you got Dr. Peter Navarro, Captain Bannon, you're going to have Forrest Epstein, the whole show. Representantshuset 6 januari-kommitté inkallade Bannon för att vittna i september. Bannon vägrade att vittna och tillhandahöll inte de dokument som kommittén begärde. Hans advokat sa att Bannon inte skulle samarbeta eftersom Trump inte hade bett honom att göra det och hänvisade till det juridiska skyddet Executive Privilege som omfattar presidentämbetet. De hade en pressträff efter att de hade framträtt i rätten på måndags eftermiddagen. If the administrative state wants to take me on, bring it. Because we're here to fight this and we're going to go on offense. And you stand by, you see how we're going to go on offense, okay? Nancy Pelosi, Merrick Garland, Joe Biden, the whole, all of them. Om Bannon döms riskerar han 30 dagar till 1 års fängelse för varje åtalspunkt, samt böter på mellan 100 och $1,000. Samtidigt har Mark Meadows, som tjänstgjorde som Vita husets stabschef under president Trump, också trotsat att vittna inför representanthusets 6 januari-kommitté. Hans advokat angav i förra veckan juridiskt skydd som orsak. Representanthuset har inte röstat om huruvida Meadows ska hållas ansvarig för trots mot kongressen, vilket de gjorde med Bannon. Floridas guvernör Ron DeSantis talade i West Palm Beach och tog upp flera frågor som rör valintegritet. Han säger att Florida kommer att skapa en separat avdelning som enbart ska utreda och åtala valbrott. People know that Florida stands for freedom. Guvernör Ron DeSantis talade inför en energisk publik i Palm Beach County, Florida. Han talade om hur delstaten Florida inte alltid kunde reagera omedelbart på rapporter om valbrott. Så nu planerar DeSantis att inrätta ett kansli enbart för att ta itu med frågan om valbrott. They'll be specialists, they're going to understand what's legal, what's not legal. They're going to have the ability to investigate any crimes involving the election, and I think that's going to be something that's very, very important. Han vill också höja straffet för röstskörd från en förseelse till ett brott av 3:e graden. Därefter betonade han vikten av att hålla korrekta röstlängder. In California, they send ballots to everybody. So if you've ever lived in California, there's people that haven't lived there for 5 or 10 years and they're getting ballots sent to them. And that's all because the voter rolls are not updated. DeSantis säger att Florida har krav på sig att uppdatera röstlängderna, men att det inte specificerats hur ofta det ska ske. Han planerar därför att införa tidsramar för när röstlängderna måste rensas upp. And so what we need now more than ever with all the stuff that's going on is we need people to stand for the right things, but they need to stand up and they need to display courage and backbone and not back down in the face of all the things that we have to deal with. And so Vid en presskonferens på tisdagen påminner DeSantis om att Florida förbjudit bidrag till lokala valkontor från teknikjättar som Facebook, de så kallade suckerbucks. Och han talade om teknikbolagens inflytande över valen. DeSantis säger att han vill att människor ska ha rätt att stå upp mot stora teknikbolag och kunna stämma dem om de blir censurerade. Ett par i Kalifornien stämmer ett fertilitetscenter för att ha blandat ihop deras embryon med ett annat pars. När de fick reda på det så behövde de byta barn. Ett av paren säger att de har fått bestående trauman av att bära fel barn. Alexander and I are devastated. We missed an entire year of our daughter's life. En stämningsansökan lämnades in i måndags i Los Angeles där 2 par från Kalifornien födde varandras barn efter en förväxling på ett fertilitetscenter. De bytte ut sina spädbarn efter att ha uppfostrat dem i flera månader. I didn't get to experience being pregnant with her or birthing her. We missed her entire newborn period. We never saw our baby's entrance into the world or cuddled her in her first seconds of life. Barnen, båda flickor, föddes med 1 veckas mellanrum i september 2019. Familjen Cardinale sa att de genast misstänkte att den nyfödde inte var deras
eftersom barnet hade en mörkare hudton än de själva. Men de släppte snart dessa farhågor då de blev förälskade i barnet och fortfarande litade på processen med provrörsbefruktning och på sina läkare. DNA-testerna bekräftade förväxlingen några månader senare. Båda familjerna säger att traumat är enormt. The daughter we raised and bonded with was gone after months of love and affection. There's no way to describe the pain that we've been through. The struggle to guide our older daughter through losing the little sister she fell in love with. Parets stämning riktades mot Californias Center for Reproductive Health och dess ägare Dr. Elleran Moore. De anklagar dem för medicinsk vårdslöshet, kontraktsbrott, försumlighet och bedrägeri. We thought that we were working within a very professional industry. We trusted people. We trusted these people. And we never even knew that something like this could happen. It wasn't even on our radar. How could this happen? But now we realize that the fertility industry is a mess. De två andra berörda föräldrarna vill vara anonyma. Enligt advokaten som företräder alla 4 föräldrarna planerade andra paret en liknande stämning inom de närmsta dagarna. Båda paren anstränger sig nu för att hålla kontakten och skapa en större familj. Personal på skolor i en stad i Michigan upplever negativa reaktioner av påfyllningsdoserna för covid-19. På grund av detta var skolorna stängda. Inte bara personal utan även skolbarn vaccineras nu, men en studie visar att det kanske inte är nödvändigt. Många tror att vaccinerade personer inte sprider viruset. Detta är en av de främsta anledningarna till att många vill vaccinera barn, även om de vanligtvis inte blir allvarligt sjuka efter att ha smittats av covid-19. Men en studie som publicerades i den medicinska tidskriften The Lancet visar att smittspridning fortfarande pågår mellan vaccinerade. Fully vaccinated carry similar viral loads, very high viral loads of Delta, just as much as the unvaccinated. Epidemiologen Peter McCullough säger att eftersom vaccinerade personer också bär och sprider viruset är de flesta vaccinmandat inte särskilt vettiga. Dr. Paul Alexander var tidigare epidemiolog för WHO. Han säger att vaccinerna faktiskt kan förlänga pandemin. But you are becoming vaccinated and running around society thinking you are fine. But you don't understand. You have massive viral loads and your symptoms are low, so you're not understanding that you're sick. This is a pandemic of the vaccinated. It is the vaccinated who are pose more of a risk. Båda läkarna säger att förutom att vaccinerna inte förhindrar spridningen av viruset så skyddar de inte heller människor så mycket som de borde. Det beror på att de inte skapades för deltavarianten som nu är den största stammen. Look at Israel. Israel is far ahead of the United States in vaccination. Their Delta curve is bigger than their pre-vaccination curve, and over 90% of Israelis in the hospital and dying are fully vaccinated, even with boosters. Han tillade att det är bättre att fokusera på att behandla de som har covid än att försöka vaccinera alla. En rådgivande FDA-panel har godkänt Pfizers vaccin för barn i åldrarna 5 till 11 år. Men inte alla medicinska experter stödjer att barn vaccineras. I en intervju på American Thought Leaders förklarar den svenska Harvardprofessorn i medicin, Martin Kulldorff, varför han anser att barn inte ska vaccineras. Uppväger fördelarna med Pfizers covid-vaccin riskerna för barn i åldrarna 5 till 11 år? En rådgivande panel från USAs livsmedels- och läkemedelsmyndighet FDA röstade ja på tisdagen med siffrorna 17 för och 0 emot och med en nedlagd röst. Martin Kulldorff, professor i medicin vid Harvard Medical School och epidemiolog, säger nej, och inte bara till Pfizer-vaccinet utan till alla vaccin mot covid-19. If you're a child, the risk of serious disease or death is minuscule. It's less than from the annual influenza, which is already very low for children. So it's not at all clear that the benefits outweigh the risks for children. FDA-panelen ägnade flera timmar åt att diskutera vaccinets eventuella risker för barn. En hjärtsjukdom som kallas myokardit stod i centrum för diskussionen.
Kommittéledamot Dr. Rubin sa till slut att de inte vet hur säkert vaccinet är för barn förrän de har börjat ge det. But we're never going to learn about how safe the vaccine is unless we start giving it. That's just the way it goes. That's how we found out about rare complications of other vaccines like the rotavirus vaccine. Rubin stödde godkännandet av vaccinet för åldersgruppen, men enligt ett informationsdokument från Pfizer som publicerades i tisdags är antalet deltagare i ett kliniskt utvecklingsprogram för litet för att upptäcka någon potentiell risk för myokardit orsakad av vaccinet. Vidare sägs att långtidssäkerheten hos deltagare i åldern 5-12 år kommer att studeras i 5 säkerhetsstudier efter godkännandet. Detta inkluderar en 5-årig uppföljningsstudie om myokardit. Eftersom barn löper en så låg risk för att få viruset undrar flera läkare varför man har tryckt på om ett nödgodkännande, eftersom de säger att detta inte är en nödsituation för barnen och vaccinets långtidseffekter är inte kända. De främsta folkhälsoexperterna säger att det är viktigt att barn vaccineras för att få slut på pandemin, eftersom de menar att barn fortfarande kan överföra viruset. Men Dr. Kaldorf säger att studierna visar att barn inte är stora smittbärare av infektionen. Han säger att det är viktigare att äldre och utsatta personer vaccineras. I don't think children should be vaccinated for COVID. I'm a huge fan of vaccinating children for measles, for mumps, for polio, from rotavirus and many other diseases. It's absolutely critical. But COVID is not a huge threat to children. They can be infected, just that they can get the common cold. But they're not a big threat. They don't die from this, except in very rare circumstances. Kaldorf pekade på Sverige och konstaterade att Sverige under den första virusvågen 2020 höll alla skolor och förskolor öppna. De införde inte masktvång eller social distansering. Ändå säger han att inget av de 1,8 miljoner barnen dog av viruset. Det var bara några få som hamnade på sjukhus. Children had much higher risk from not going to school, from not being outside, exercising, playing baseball or soccer or ice hockey or whatever. They're higher risk for not having good social contacts, relationship with other children. Kaldorf sa att skador som orsakas av nedstängningar och andra pandemiåtgärder utgör en större risk för barnen än vad själva viruset gör. Han säger att vi så fort som möjligt borde se till att barnen får leva ett så normalt liv som möjligt. Let them live their lives. They're not at risk here. Don't test them in schools. Let them just play with their friends. Don't put masks on them in school. Let them go back to normal life right now. It's brutal what we have done to the children in this country during this pandemic. They are the least at risk from this disease and they have carried a huge burden. FDA förväntas fatta ett beslut om Pfizer-vaccinet för barn under de närmsta dagarna. CDC kommer sedan att besluta om huruvida man ska beordra om vaccinering och vilka som kommer få det. Det är första gången Joe Biden och Xi Jinping träffas formellt sedan Biden tillträdde i januari. Mötet varade i cirka 3,5 timme i ett videosamtal. Amerikanska tjänstemän beskriver tonen i mötet som vänskapligt och diplomatisk, och Kina säger att mötet var givande. The leaders of the two countries believe that the meeting was candid, constructive, substantive and fruitful. Detta var vad Kinas utrikesministerium sa på tisdagen efter ett virtuellt möte mellan USAs president Biden och Kinas kommunistpartiledare Xi Jinping. Deras samtal på måndagen avslutades med att de två ledarna enades om att de bör gå försiktigt fram under en tid med stora spänningar. Enligt ministeriet, Kina är övertygad om att de kan behålla sin styrka men är öppen för att förbättra relationen till USA. Medan de båda ledarna upprepade sina sedan länge etablerade politiska ståndpunkter om Taiwan och andra frågor beskrev amerikanska tjänstemän den övergripande tonen i dialogen som vänskaplig och diplomatisk. President Biden was clear where he believed that certain of the PRC's actions are potentially destabilizing, and he stressed the need to develop ways to manage strategic risk and to put into place common sense guardrails to ensure that competition doesn't veer into conflict. Dessutom har Taiwan ägnat särskild uppmärksamhet åt mötet mellan USA och Kina.
The Biden administration has repeatedly reiterated that the United States' commitment to Taiwan is rock solid, and we will continue to pay close attention to the interaction between the United States and China. Vid en veckovis presskonferens, Taiwans utrikesministerium sa att man kommer att fortsätta främja sitt globala partnerskap med USA. Trots ökande spänningar och områden där man inte är överens ser experter toppmötet som en positiv signal om förbättrade relationer. We'll see a turning point. We'll see the continuous deterioration and downward spiral be kept at a certain level now. Maybe become a stable, even uplifting a bit of the relations. But we have to remember that the long-term structural challenges between the United States and China have really yet to be addressed by these two leaders and these two governments in any way. Under tiden har Vita huset satt låga förväntningar på mötet. Inga större tillkännagivanden eller ett gemensamt uttalande har gjorts. Xi Jinping befäste sin makt ytterligare vid ett partimöte som pågick i 4 dagar bakom stängda dörrar i november. Partiet godkände bland annat en resolution om partiets historiebeskrivning och sina så kallade framgångar. Det kinesiska kommunistpartiets personkult har nått en ny höjdpunkt. Partiledaren Xi Jinping hyllades som rorsman och folkets ledare av kommunistpartiets tjänstemän den 12 november. Det är ett språk som användes för Kinas första kommunistledare Mao Zedong som inledde Kinas brutala 10 år långa kulturrevolution och under Maos högt flygande projekt Det stora språnget svalt miljontals kineser ihjäl. Nu plockar Xi Jinping upp titeln för sitt ledarskap. Efter 4 dagar långt möte bakom stängda dörrar, det så kallade 6:e plenumet, antog partiet en så kallad historisk resolution som lyfter fram dess framgångar under Xi Jinping och befäster hans centrala ställning i partiet. Resolutionen nämnde inte de mörka sidorna i partiets förflutna. Det förväntas att Xi Jinping kommer att säkra en aldrig tidigare skådad 3:e mandatperiod som partiledare nästa år. Vissa experter tror till och med att Xi Jinpings mål är att stanna kvar vid makten till slutet av sitt liv, i likhet med sina partiföreträdare Mao Zedong och Deng Xiaoping. Kommunistiska Kinas utbredda sociala orättvisor och ökade välståndsklyftor hotar dock legitimiteten för kommunistpartiets styre. I Kinas huvudstad Peking försöker man med alla medel förhindra att coronaviruset sprids. Åtgärderna har lett till att vissa Pekingbor inte får återvända hem om de har rest bort. Pekings nyligen antagna åtgärd för att förebygga och kontrollera virus hindrar oavsiktligt många av dessa invånare från att återvända hem. Åtgärden förbjuder alla som har befunnit sig i ett distrikt eller samhälle med hög eller medelhög virusrisk att resa in i Peking. Åtgärden kommer under en ökning av nya virusfall i huvudstaden, men det kan finnas misstag i åtgärden. Peking har själv distrikt som är märkta som medelriskområden för viruset. Det som händer i praktiken är att många människor som bor i Peking inte kan återvända om de reser bort. En invånare i Peking skrev sin erfarenhet på den kinesiska sociala medieplattformen Weibo. Jag åkte på en affärsresa till Shengshuo och fick inte återvända till Peking nästa dag. Jag ringde till tågstationen och de sa att det beror på att jag lämnade Peking genom att ta tåget från Pekings västra tågstation. Västra järnvägsstationen ligger i Fengtai-distriktet. Fengtai-distriktet är ett område med medelhög risk. Den nya åtgärden väcker mycket diskussioner på Weibo. Relevanta hashtaggar har mer än 17 miljoner visningar. Faktum är att så många människor har klagat på åtgärden att Pekings kommunala myndigheter har utfärdat en ursäkt till de drabbade. En dansk konstnär ber Hongkongs myndigheter om garantier för att han inte ska åtalas under stadens nationella säkerhetslag. Skulptören planerar att ta med sig sitt verk tillbaka till Danmark. Det är en staty som kallas Pillar of Shame, skampelaren, som föreställer massakern på Himmelska fridens torg 1989.
Skaparen av en staty som vördar minnet av de demonstranter som dödades under massakern på Himmelska fridens torg säger att han vill ha immunitet från Hongkongs nationella säkerhetslag så att han kan ta med sig skulpturen tillbaka till Danmark. Konstnären Jens Galschöt begärde detta i ett öppet brev den 12 november och sa att hans närvaro i staden var nödvändig för en problemfri flytt av Pillar of Shame. Galschöt sade att han ville ha garantier för att han inte skulle åtalas enligt en omfattande nationell säkerhetslag som infördes av Peking 2020. Lagstiftningen syftar till att bestraffa handlingar som omstörtning, separatism, terrorism och samröre med fientliga främmande makter. Den 8 meter höga och 2 ton tunga kopparskulpturen föreställer dussintals sönderslitna och förvridna kroppar och sägs markera Kinas tillslag 1989 mot prodemokratiska demonstranter på Himmelska fridens torg. Statyn har stått på University of Hong Kong i mer än 2 decennier och lånades ut av den danska skulptören till en lokal civilsamhällsorganisation, Hong Kong Alliance in Support of Patriotic Democratic Movements in China, och den lånades ut för all framtid. Men i oktober bad skolan gruppen att ta bort statyn från sin mark och satte en tidsfrist för detta som löpte ut för en månad sedan. Allt detta skedde efter att Hong Kong Alliance redan hade upplösts några veckor tidigare, då några av dess medlemmar anklagades för brott mot den nationella säkerheten. Universitetet, Hongkongs säkerhetsbyrå och migrationsdepartementet har ännu inte svarat på förfrågan om kommentarer. En NBA-spelare talar ut och fördömer Pekings brott mot de mänskliga rättigheterna i Xinjiang och Hongkong. När 2 NBA-anställda bad honom att ta av sig sina Free Tibet-skor fick de ett bestämt nej. Cantor hamnade i blåsväder när han kallade Kinas ledare Xi Jinping för en brutal diktator. Boston Celtics-spelaren använder sig av sociala medier för att nå ut med sitt budskap till massorna. Peking förnekade att de organiserat en kampanj mot den muslimska minoriteten, men det amerikanska utrikesdepartementet uppskattar att upp till 2 miljoner uigurer har hållits i fångläger. I actually, learning from the first hand. I sit down with so many, concentration camps survivors, so many Hong Kongers and Tibetans and Taiwanese, and they were the one told me from first hand their story and what was happening there. I sit down with this concentration, camp survivor, and she was telling me about all the horrible act that they were doing in there, how many times that she has raped and tortured before, and she was telling me about the organ harvesting, and she was telling me about the surveillance cameras. Cantor har också burit gympaskor under spelen med ingraverade budskap som frihet och No Beijing 2022 för att protestera mot de kommande olympiska spelen. Motreaktionen mot hans kampanj kom snabbt. Kina drog tillbaka Celtics matcher från sin streamingtjänst. NBA säger att de har fått många varningar och krav på att Cantor skulle stängas av. I don't care if I get fined, I'm not going to take my shoes off. And they told me, we are not talking about fine, we are talking about getting banned. I'm like, listen, I don't care if whoever your boss is, go tell him I'm ready to get banned. Cantor insisterar på att han inte bröt mot några regler och att det är hans ansvar att tala för dem som förtrycks i Kina. Tack för att du har tittat och på återseende.